Jo, nu är det dags att återse en kär gammal vän, en modernur klassikurur. Lasse? Marcus? Trösti. Kirsty. Trösti. Trösti. Det är isländskt. Ja. Åh, oh, herregud. Ska jag... Ja, då måste jag test. Vad roligt att få träffa dig. Summerlejs. Ja. Okej. Okay. Finn du babbens lilla vin och bjöd du babbens lilla vin av isländsk gogetti. Gogetti? Gogetti. Släskligvis mördarin parfäckiga och smacka. Flöjtast sigurvägar till min pin börjar nuna. Din tid börjar nu, måste det sista vara där. Ska du hjälpa mig med det här? Du... Ja, jag vet inte. Det kan jag göra. Ja, det var flera som kände igen Trösti. Och det här testet gick helt sonika ut på att förstå vad testet gick ut på. Att på ett eller annat sätt lyckas översätta eller tolka brevet som alltså var på isländska. Och till sin hjälp så hade man då ingen annan än brandmannen Trösti, känd från Bäst i test. Ja, kärt, kärt återseende på min ära. Och vilken får börja med att försöka översätta det här nu då? Ja, men det får bli Susi, Anis och Sofia. Är det här kattmat? Nej, nej, nej. Nu ska jag alltså finna babbens lilla vin. Mm. Det, kan det vara vin? Nej. Nej, nej, det kan det inte vara. Lilla, är det litet? Mm. Ja, det är det. Mm. Lilla. Lillebror, lillesyster. Nej. Nästa, jag är lilla vinur. Vinolle. Och Björn, du. Vem är det? Är det jag eller? Bjottu lilla vinen, pappens av Islands stolthet. Islands stolthet? Ah, den här maten är Islands stolthet. Ja. Det här är Gögget. Ja, det är det. Slakkulis madurin. En gång till. Slakkulis madurin. Det är äcka smaka. Jäga slakkulis madurin. Du är brandmannen? Ja. Ah! Du ska inte smaka. Ska jag smaka? Nej. Lilla vin ska smaka. Yeah. Och det är en hund. Little mother. Little mother? Det är ingen liten mamma. Nej, nej, ingen mother. Little mother? Ja. Vems mamma? Äkenes mamma. Du sa ju mother. Mother eller vinur, du får välja. Bajdi. Hitta lilla mannen. Eller? Men lite vinur, det är litet madur som är med klucku. Det kan serveras med klucku. Nej, han är med klucku. Han? Är han mer klucku? Han är med klucku och Eva var skäck. Tänder? Nej, skäck. Mustasch? Ja. Va? David? Det är det David som är lilla vin. Jag inte vet det. Vart är David? Svarta finnan. Är han i Finland? Svarta finnan. Ja, jag ska gå och finna David. David? Är han inne i rustningen? David! Är han ute? David! Men vad är han? David! Ja? Va? Vad sa du? David, säg ja! Ja. Där är du, ja. Vill du följa med mig? Du måste följa med mig. Du ska få äta nu. Du är lille vinolle. Vinolle? Ja, det är du. Jag är så glad. Titta! Babbens lilla vin. Kleislekt. Här, varsågod. Varsågod och sitt här. Det här är en isländsk delikatess. Mm-hmm. Ja, du ska smaka. Du ska smaka. Thought bjuda honom. Jag bjuder dig. Varsågod. Här får du lite gurgetti. Och då smakar jag på den. Mm. Ja, nu gör vi det bara. Grabbar. Okay. Det är bara... Vi ska mata varandra, tror jag. Det är det som är det här slökvillismindrunken. Det är inte perfekt. Är det kattmat? Jag tror att en katt hade älskat det. Nej, slut. Det tror jag. Det känner du väl. Går tiden eller har du stoppat den? Ja, förlåt. Det var en stor ära.
Eller så. Som läs, som läs. Gammal tjock. Bye bye. Bless, bless. Vad var det där för delikatess? Ja, men det här är då alltså torskens lever. Som man har lagt in och konserverat på något vis. Torsklever som har legat till sig lite, tror jag, Markus. Ja. Kan vi inte få höra det här brevet? Jag var satt till svenska så vi förstår vad det är för innehåll egentligen. Självklart. Så här lyder då brevet på ren svenska. Mm. Hitta Babbens lilla vän med klockan och mustaschen. Och bjud Babbens lilla vän på en isländsk delikatess. Brandmannen ska inte smaka. Snabbast vinner. Din tid börjar nu. Ja, bra ju. Men vad fick det här gänget för tid där? Det är ju det viktigaste. Ja, Sussi pågick med det här i 11 minuter och 31 sekunder. Mm. Sofia lite snabbare, 10 minuter och 12 sekunder. Ännu snabbare, Anis, 8 minuter och 42 sekunder. Ja.